God morgon från Paretodesken den 17 juni. Ja, det var action på Stockholmsbörsen igår. Börsen öppnade upp starkt och styrkan höll i sig hela dagen. Och Stockholmsbörsen stängde till slut på plus 3,5%. Även USA-börserna stängde på plus igår, men idag så är det lite mer blandat på Asien-börserna. Men dock så väntas Stockholmsbörsen öppna upp positivt även idag. Det kom rykten igår runt Telia om att de ämnar sälja sin Turkcell-andel, vilket fick aktien att stiga 5,5% innan aktien handelsstoppades runt 16. Telia gick sedan ut och bekräftade ryktena, och det här blir alltså Allison Kirkbys första åtgärd, och vår analytiker Stefan Ward tycker att det här är marginellt positivt. Vi fick även nyheter från Stillfront. Stillfront kom igår efter stängning ut med att de planerar att göra en riktad nyemission i syfte att ge finansiell styrka och flexibilitet till bolaget om det kommer upp förvärvsmöjligheter. Det här togs emot väl av marknaden igår, och Stillfront är upp 100% i år, 112% om man ska vara exakt. Och är man intresserad av bolaget så tycker jag att man ska gå in och lyssna på vår intervju om Stillfront som vi släppte igår, där vår analytiker berättar att han är långsiktigt positiv till bolaget. Idag på Pareto har vi tagit upp täckning på nischbanken Resurs Holdings. Herman Wartoft, kan du berätta lite om bolaget? Ja, Resurs Holding är ju då en av de äldsta och största nischbankerna i Sverige. Man har en total låneportfölj på ungefär 31 miljarder, funnits sedan 1977. Mm. Man finns i Sverige, Norge, Finland, Danmark. Clear tilt mot Sverige då, 46% av låneboken ungefär. Mm. Och erbjuder då konsumentlån, betalningslösningar i butik och kreditkort framförallt. Så det är en kreditbank? Ja, det kan man säga. Ja, precis. Och du kommer ut med en behållrekommendation. Varför det? Du tycker man ska avvakta lite inför Q2, eller? Ja, det är ju, man kan ju säga att nischbanksektorn är väl kanske en av de sektorerna som är mest påverkad av coronakrisen. Mm. Det finns ganska stora frågetecken just nu kring volymtillväxt, kreditförluster och också en del regleringar som införts nu under krisen också. Och hur de kommer påverka bankerna. Mm. Och under Q1 såg man ju att de flesta nischbankerna tog en, eller alla nischbanker egentligen, tog en extra kreditförlustreservering. Mm. Men vi får ju se nu om det räcker eller om det är mer kanske som ska komma under andra halvåret 2020. Mm. Så därför tycker jag det är bra att kanske vänta in Q2 och se hur den faller ut innan man tar en mer tydlig stance då. Så de har ändå förberett sig för att det kommer finnas folk som inte kan betala igen sina krediter, men du menar att man vet inte om det här räcker? Nej, precis. Och det är ett nytt regelverk också i IFRS 9 där man tvingas då reservera upp för förväntade kreditförluster och inte bara faktiska kreditförluster. Mm. Och det här är lite första gången som det här testas i en kris då. Så det ökar ju också osäkerheten. Hur tror du att de kommer stå sig under den här krisen? Jag tror ju att det kommer nog skilja ganska mycket beroende på bolag. Jag tror att Resurs är ett ganska bra bolag. Väldigt bra, med en lång historik. Senast 30 åren har kreditförlusten legat mellan ungefär 1,3-3% av utlåningen då. Så jag tror att det kommer vara hanterbart för dem. Däremot kanske lånetillväxten blir lite svagare nu under 2020. Mm. Så jag räknar med att 2020 blir lite av ett mellanår. 2021 och 2022 kommer man tillbaka då till tillväxt igen. Vad tror du mer då framåt i det här bolaget? Är det ett bra köpcase framåt? Finns det några triggers, eller hur ser du på caset framöver? Ja, jag skulle säga att det är en väldigt lågt värderad sektor och Resurs har ju en bra, fin direktavkastning. Man delar ut ungefär 60% av vinsten de senaste åren. Även i år? Vi får ju se hur det blir med det, hur det blir med utdelningen nu då. Jag skulle egentligen säga att den största triggern kanske är att man lyckas rida ut den här krisen på ett bra sätt. Och om man ska vara positiv också, så kan man ju säga att det finns ju möjlighet för Resurs att till exempel ta marknadsandelar när andra nischbanker får det jobbigare. Eller kanske köpa upp något bolag också. Så tycker du ändå att de står sig starkare än sina konkurrenter? Ja, jag tycker ändå Resurs känns som ett ganska stabilt och defensivt play så, inom sektorn då. Och utdelningen då? Vad har du för bett där? Ja, det är ju ganska osäkert just nu då. Man hade ju en utdelning på 2,10 per aktie som man skulle delat ut nu i våras, som man fick ställa in.
Bolaget själva tänker att man ska dela ut den här nu i höst. Mm. Vi får ju se, nu var man ute från EU-håll för en vecka sedan här och hintade om att man kanske väntar till 2021 istället. Mm. Men det finns ju en potential då för att man kan dela ut, som vi räknar på 5 och 10 per aktie under kommande 12 månader om man lägger ihop allting då. Och det skulle vara en yield på ungefär 13% idag. Så det är bra. Det är en bra yield, men det är också som sagt osäkert då hur det kommer bli med det. Mm. Så vi tycker det är lite vänta och behåll då. Ja, men spännande med nya bolag att täcka här på Pareto, och vi avvaktar alltså inför Q2 för att se hur det hela spelar sig ut. Tack så mycket Herman, och tack så mycket.